Åh, det är så nice. Det måste vi pröva sen när vi kommer upp en liten bit. Pröva tryck. Ja, men det gör vi. Vi kör full färd, vet. I vanlig ordning. Ska vi köra prolarm? På nedvägen. Ja, men du. Va? Vanliga dörrar på alla andra våningar. Våning. Vad fult. Vad är det för knappar här då? Du får på. Nej, men alltså när vi ska öppna. Ja, vet. Här. Ska jag experimentera till dig längre ner? Då provar jag frågan med slängen. Aldrig hört den här. Thank you.